alla för fan, Böj! Det blir galet på det. Det är det värsta, vet du vad pissnar det. Funky town. Go to take. Motala. Jag gick fram direkt och sa, är du från Motala? Och han kände ju också till mig då. Och då började vi prata och genast uppstod, inte kanske kärlek, men djup vänskap. Det som var grymt skönt, det var ju segern mot Åtvid i år. När vi har 1-0 då, och sen blev han utvisad, ja, det är mittbacken. Och sen Åtvidberg pressa på, och hela Åtvidberg hatar Tårdarsson då, när han var inbytt. Och så höll vi undan alltså, det var, då var vi starka alltså. Det är inte något att gilla, Ingvar. Ja. Den här gubben här inne, vad ska jag säga, hunden var det här? Ja, det är en hund, ja. Ja, det är en, där är ju... Den fick jag när jag fyllde 50 år utav en arbetskamrat, eller mina arbetskamrater. Det är nog gubben någonstans nere på västkusten som gör de här. Men sen Gunnar-tavlan tycker jag är väldigt fin. Till 120-leden. Ja. Den är ju väldigt fin. Kan du visa mig den? Den är... Och det är ju skärden IFK Norrköping. Någonstans. Gunnar Nordahl. Vad är det för tavla? Den där jag köpt från Jönköping. Det är på baksidan här. Vi ser. Har vi massa autografer. Jaha. Åh, Lars Ekberglund. Uffe Jan. Det är lite synd att det är på baksidan. Örjan. Det där är från 65-66 då. Ja. Elementet. Ja, du har filmat det förut, så du har väl med antagligen upp. Jag visar med dig igen. Elementet. Här, så. Jag har Pekingskärmen där. Mm. Jag börjar lära mig mer om IFK. Ja, det hoppas jag. Man kan aldrig bli full här. Mer och mer förälskade den här klubben, och jag tycker så mycket om klubben och allt som är runt omkring, och det är min största fritidsintresse som jag har utöver mitt arbete, som inte är något intresse, men ett måste. Men det är min största intresse, och det kommer alltid vara, och det växer mer och mer för varje år, så det är helt, helt underbart här. Jag tror inte att det finns någon så lika stor supporter som mig, om man ska slå ihop alltihopa som det här med huset, mitt rum här, mitt engagemang, grejer som jag gör för IFK. Jag har skänkt en väldigt stor summa pengar för 2 år sedan efter ett farsarv. Vem som är mest supporter? Ja, han är ju universums största supporter. Så det är ju svårt att slå. Utan på något sätt att vara skrytsam så är jag universums största supporter. Jag är väldigt stor IFK, men jag har nog aldrig sett någon som har varit lika stor som mig, om jag får se Kalle. Är det viktigt för dig att se som den största då? Nej, det spelar ingen roll egentligen. Det är inte för att själv jag går skull, utan jag tycker det är lite roligt bara att kalla mig för universums största supporter. Och än så länge är det nog inte någon som har kommit fram och sagt, nej, det är jag! Utan jag känner mig som kungen på så vis. Sista matchen mot Degerfors borta så spelade ju Stefan Thorarsson sin sista match för oss tyvärr då. Och bara för att på något sätt hedra honom och visa hur mycket han har betytt för IFK under morgon, så fick han en tavla av mig då, som han fick ta med sig hem till Island. Jag föreställde honom som en stor så här, som ett isländskt vulkanutbrott. Det är Sundsvall mot AIK som precis har kommit igång. Den matchen började klockan 4, så fortfarande 0-0. Ska du byta bort IFK mot någonting? Nej! Det var bestämt så. Ja! Jag kolla vilka färger. 911 åskådare i Gävle, så leder hemmalaget Brynäs mot mål. Det var snygg ansiktsmål. 4 mål mot 2, 16-11 sekunder spelat. Skjuten gör det bra, returen ute banan. Bogg kommer med ett skott och det är mycket nära. Korona räddar en gång, två gånger.
och det är så nära reducering, men han får inte träff på pucken. Skottet blir som bra. Tänker du mycket på IFK även på jobbet? Ja, det gör jag hela dagarna faktiskt. Både när det går dåligt och när det går gör bra, så då tänker jag. Jag blir påminn hela tiden om Norrköping här överallt. På väggar och på truckar. Och här har jag min dator och lite då och då, så kan väl inte arbetsgivaren veta, men lite då och då kan jag ta mig friheten här och kika ut vad som händer i den stora världen. Här har jag en sida som jag tycker är rätt så intressant. Och här är det matchpuls IFK mot Halmstad imorgon. IFK Norrköpings betydelse för mig, det är att jag tror inte jag kan hitta en enda dag i mitt liv inte jag tänkt på IFK Norrköping. Men det blir som ett gift, eller vad man ska kalla det, som någon kallelse eller någon sån här religiös upplevelse eller någonting. Som jag själv aldrig spelat fotboll heller någon gång. Jag har bara spelat hemma på gården, så jag är liksom aldrig någon organiserad form. Så att jag vet inte varför, men jag växte upp i det glada 60-talet, det var ju mera brudar och bärs och raka och sådana grejer med musiken där, va. Så var det, var det som gällde då. Så nu har jag aldrig haft den här talangen heller för att spela fotboll. Inte, jag tror inte det. Så att det är därför som jag sitter på läktaren och är expert istället som alla andra. Visste du om att Kalle är universens största IFK-supporter? Ja, det vet jag. Hur då? Det märks. Får de stryk så klär han sig svart. När de vinner då? Ja, då är han bra. Titta på tröjorna, titta på bilen, titta här inne. Va? Det är ju så. Har de förlorat, då är det svart. Har de vunnit, då är det en annan färg på tröjan. Men det blir oavgjort då? Klarar du dig svart då? Nej. Svart är bara när det går dåligt. Jag har ingen oavgjort färg faktiskt, utan det finns antingen eller, antingen vitt, blått eller svart. Så det finns ingenting som, vad jag aldrig tänkt på det. Oavgjort är i alla fall en halv seger. Jag tycker, ibland kan vara en halv förlust, men det visar jag inte med kläderna eller så. När jag köpte huset där 2004 så var det första jag gjorde var att köpa en flaggstång, och sen så fixade jag IFK-flaggan som hänger i topp här uppe. I början då när jag hade flaggstången och IFK råkade förlora, så hängde jag ner flaggan på halvstång. Och det var lite gnälligt och gnöligt i början, för folk trodde faktiskt att någon hade dött på riktigt. Men då sa jag bara det att matchen var död för mig då, eftersom vi hade förlorat. Många tycker att jag är galen, många tycker att jag är rolig, många tycker att jag är trevlig, många tycker att jag är otrevlig. Så men det finns ingen anledning att lägga ner energi på det, så mycket annat man kan göra i livet än det. Den bryr sig om det. Men så åker runt med truck igen, som jag gör på en cirkus. En dag på Kalle så åker jag åka så här ute. Vart är vi på väg nu? Ja, vi är på väg till staben, arbetsgivarens heligaste. Det är där vi ska ha arbetsmiljörådet. Hej, hej. Hallå. Är det just på grund av att du jobbar så mycket som du inte kan, som gör att du ibland missar matcher? Ja, i vissa grejer, då kan jag kan inte alltså. Nu är det allt vi kan planera, och jag ser att, men alltså vissa matcher, det Kalle han kan bara, jag tar ledigt i eftermiddag för att åka till Helsingborg. Och så funkar det inte för mig då. Det här måste ju vara minst 10 minuter. Om du tar om det där med rabarben också, det var jätteroligt. Ja, vi försöker då att klona grönsakerna här nere på mossen. Och jag har ett rabarberstånd där som vi ska försöka att få vita och blå. Det har inte gått så bra än, men vi håller på att försöka sätta ihop en egen sån här mix så att vi kan få fram vita, vad heter det, stänger heter det, och sen bladerna då får bli blå sen. Vi ska se om vi kan lyckas till nästa år. Det är lite experiment och det är lite så här hokus pokus med det här, för att det är ju patent och grejer, så att jag vill inte säga för mycket. Men det är saker på gång i alla fall. Vad har vi bakom dig då?
Bakom mig har vi trädgårdsmöbler, givetvis vita och blå. Det mesta går i vitt och blått här faktiskt i huset. Äppelträden är ju vita som ni ser nu, tyvärr så är inte stammarna blåa, men de är grå som man kan säga. Den rimmar ju nästan på blå. Jag måste berätta en rolig sak. Det var här var. Vi åkte till Kreta september 97. Kalle var på Kreta juli 97. Han gjorde en liten tävling för mina barn där uppe. Han tog och gick ut. Vi var på samma ställe alltså. Och då hade han så här små IFK-märken. Kristi-märken. Så satte han det överallt där på det stället vi var. Sen var det mina barns uppgift att gå och leta reda på dem när vi var där. Och så tog vi kort på alla för att vi skulle kunna bevisa att de hade hittat alla. Och det gjorde vi. Då fick de en klocka av Kalle för att de hade hittat alla. Jag menar bara en sån grej, vem gör det? Här nu ska vi ju lägga plattor hela vägen här. Och sen är det färdiga bilen står nu. Mellan julhusen ska vi lägga, eller vi ska de lägga emblemet som är då. Så då ska jag räkna lite och rita lite hur det kan bli. Så det blir de säkert ungefär som en helikopterplatta. Det här är en supporter som gör sig allt så här. Jag vill försöka ha tagit toalettpapper med som är vitt och blått. Med emblemet på. Men då vill jag i så fall inte använda det. För det är för fint för det. Är det här IFKs ambassad? Ja, kan man faktiskt säga. Här är alla IFK är välkomna. Och du är ambassadör? Jag är ambassadör. Då kommer jag är alltid ambassadör för Norrköping. Var jag än kommer någonstans. Så talar jag alltid väl om Norrköping. Vurmar så mycket jag kan för det. Radio Östergötland och överallt när jag är med. Så försöker jag alltid att framhäva Norrköping. För det är mitt liv det, sa ju Monica Zetterlund för länge sedan. Ska vi gå in då? Kan vi göra, för det börjar bli kallt nu. Det är tur att det bara finns en Karl Ågren, så det räcker. Tänk om alla människor får lika, hur tråkigt vore det till livet då. Ja, men klappa då. Hur länge kommer ni vara supporter till IFK Norrköping? Ja, till 13:45 imorgon tänkte jag. Hur kan du ställa en sån fråga, Ingmar Bergman? Hela livet ut och även i nästa liv och i nästa liv och i nästa liv.